säsong 5. Ja. Mats, välkommen. Ja, ja, ja. Av Kjellander och Björk. Jag önskar jag kunna säga helt ny tappning, men i den vanliga tappningen, men med fulladdad med ny energi för massa spännande samtal, gäster, live-grejer, obekväma sammanhang. Live, det är live-grejerna jag pratar om där. Det ska bli jättekul. Peppen. Peppen är total. Ja. Du, vi gör ju ett intro-avsnitt. Bra start där. Du fick en utmaning. Starta annorlunda nu. Ja. Vi pratar lite grann om vad vi vill göra med säsong 5. Vi tittar lite till vad vi tar med oss från säsong 4. Och lite grann om, ja, men vårens mål för oss. Mm. Och så ska vi kunna klara av att göra det här lite tight. 25 minuter. Mm. Vad tror du? Aldrig. Vi har aldrig lyckats någonsin. Nej, men vi kan väl försöka. Vi har ju faktiskt den här gången pratat lite mer vilka punkter vi tänkte vi ska ta upp. Så vi kastar oss rakt in där. Vad ser vi som nyheter för säsong 5 i Kjellander och Björk? Det är ju några ständigt återkommande saker som vi pratar om off mic då, om man säger så, och det är ju vår egna förmåga på flera olika plan. Men en av dem är ju, nu säger jag att du och jag har ju en tendens till det kreativa hållet som personer, och utmanas av struktur. Så vi vill applicera lite struktur. En konkret sån sak, tajtare releaser. Försöka hålla de releasemål och releasefönster som vi har bestämt. Nu är jag vag här, för helst skulle jag ju vilja att vi klarade av att producera ett segment per vecka. Jag tycker att, för jag säger det här, om jag analyserar vårt releasemönster, så följer det ungefär mitt träningsmönster. Att man liksom, nu kör du, och så kör du lite för hårt, och så får du ont någonstans, och så går det en månad, och så sen kommer du tillbaks. Så att, och jag tror att tajtare, liksom, den strukturen i liksom, release är både bra för oss, men det tror jag också en liten, det kanske är lättare att följa med i de liksom brygger och trådar vi gör mellan olika avsnitt. Det är väl det. Vi vet ju faktiskt inte om det blir en bättre upplevelse egentligen, men för oss så är det ju viktigt, som exempelvis då, att vi bokar tider med varandra där vi jobbar med podden. Det är ju en typ av struktur då, som kan leda till tajtare releaser. Så. Och då kan vi följa upp det sen. Gick det bra? Så det är sådana här poddknep. Ja. Se till att ha liksom, veckovisa biter i kalendern. Ja. Mer då? Vi fortsätter, tycker jag, experimentera med video. Vi har ju gjort det vid ett tillfälle. Så det blir väl att utveckla YouTube-kanalen, tänker jag. Och se vad det bär. Japp. Jag tänker, vi har ju... Jag ska kommentera kort på den. Ja. Den är ju kopplad till någonting som du och jag egentligen är slarviga med. Om vi tittar på väldigt framgångsrika, duktiga poddar, så är det ett metodiskt tillväxtarbete. Det vill säga att man sätter ett tillväxtmål. Och då pratar vi det i flera dimensioner. Det kan vara lyssnare, prenumeranter, interaktioner etc. Liksom så att man, det är ju återigen en sån där strukturell sak. Så vårt experiment med video, det är kopplat till att vi vill... Vi vill ha tillväxt på folk som känner sig kallade. Vi vill inte förlora människor och publik och konversationer bara för att vi är fumliga i vår kommunikation. Typ något sånt. Och visar det sig att vårt content har en max kapacitet att engagera 7 människor. Ja, men vad fan, då är det de 7 vi vill engagera. Typ något sånt. Så experimentera med video är en ansats för så kallad retain och tillväxt då. Sen ser vi att video liksom ökar liksom markant på de här liksom konferenserna, just för att inte bara av liksom klimatanledningar att man inte väljer att besöka konferenser rent fysiskt. Det kan vara flera anledningar, men jag ser väl det som en ganska liksom, konferenser vill ju också produktutveckla och nå ut till fler med sina liksom idéer och
där kommer video och då är vi också video. Mm. Jag ska väl tillägga också, så YouTube pratar vi specifikt om att man ska kunna, att vi ska kunna hitta en YouTube-upplevelse kring våra avsnitt och serier och sådana saker. Men sen är det ju också Void-plattformen som vi har som vi samarbetar med. Får vi se. Så blir det. Jag gillar YouTube-upplevelse. Vi kan väl också säga att vi, även om vi inte kan liksom outa några namn, så pratar vi med tre konstaterar vi arrangörer om att göra lite större då live-poddningar under, det här är också under säsong 5 som sträcker sig då fram till och med sommaren, ska jag säga. Typ något sånt. Så det är väl det, och generellt tycker jag utmana formatet podd. Det finns ju en, det är också en sån här klassisk liksom poddskola, vilken guide som helst liksom, ge lyssnaren det de förväntar sig, och det är en bra regel. Men det är kul att också experimentera i format, som vi har experimenterat med livepodd, med de här djupare längre avsnitten, och lite andra olika typer av format. Jag skulle jättegärna vilja bara fortsätta experimentera i nya grejer. Det är ju det som är, det vill vi ha feedback på. Ja, och vi får väl feedback också. Om vi kollar rent numerärt, så kan man säga att ja, det är mer populärt att lyssna på samtalen som vi har med andra än de djupare. Men vi får högre engagemang i de djupa. För när någon då, exempelvis nu på kulturen, när någon då har lyssnat in och har åsikter, då blir det liksom en mycket krispigare konversation om vad vi pratar om, snarare än en härlig high five för att vi har lyckats prata med, gjort ett spännande samtal. Är du med? Så jag tycker att båda de där funkar bra. Sen återigen, titta på våra personlighetstyper. Ja, men vi gillar att experimentera. Då får man göra det. Lite så. Jag vill också experimentera, tycker det är kul. Sen tycker jag det är kul att utmana oss att vi faktiskt inte håller på med podd, utan vi håller på med samtal om framtiden, och podd är ett sätt att göra det, liksom att egentligen ställa sig utanför. Och, så det vet jag inte vad det leder till den här säsongen. Att hacka poddformatet. Ja. Ska vi göra 2015? Vad jag gillar. 2015, säsong 5. Ska vi lämna 2015? Ja, det har vi gjort. Ja. Men om vi tittar på 2018, så kan vi säga, jag känner att podd blev mainstream 2018. Det finns massor med människor som har gjort den observationen också, men just att vi tippar över i mängden människor och att vi engagerar typiska radiolyssnare som nu hittar podd. Jag tycker att jag gillar verkligen den utvecklingen. Jag tror att också folk, inklusive mig själv, som har också, känner jag, börjat lyssna mer, har upptäckt att man verkligen kan liksom kräma 90 minuter mer ur sin dag med någonting, alltså inte bara liksom produktivitet, prestera på topp, utan mer 90 minuter av någonting som man är intresserad av. Ja, så det kan ju vara kul att hålla utkik efter. Jag tror inte att du och jag kommer producera en folkhemspodd, den här som når mainstreamen, utan det är ju väldigt specifikt klurigheter i framtiden som du driver oss två och de här samtalen och så. Men det kan ju vara kul att spana efter. Vilka blir folkhemspoddar? Och då menar jag inte snyggt medialandskap på Söder Stockholm poddar, utan Säffle. Vilka engagerar i Säffle? Kan vara kul att spana på. Lite highlights från senaste säsongen. Jag tog mig friheten att välja ut tre stycken som jag tänkte vi kan prata lite om lite kort. Och så reagerar jag lite på dem. Lite kul. Först ska jag väl lyfta fram Hannes Sjöblad då. Biohacker, han är Chief Disrupting Officer på Epicenter. Vi träffade han i Almedalen på Techarenan, Serendipity Challenge. Snabbt samtal som vi båda kände att vi skulle vilja ha längre. Det här var ju verkligen året AI exploderade, eller året 2018 ska jag säga. Och det Hannes framförallt lyfte var ju då biologins digitalisering. Alltså
Alltså, biologins digitalisering och AI lyfter hand och fram som de två, inte trenderna utan de två liksom, krafterna som slår ut allt annat. Det är de här två liksom, krafterna som transformerar världen. Mm. Håller du med? Ja, jag gör ju det. Men för oftast, det är mycket prat om AI, men missar vi, för jag menar, fjolåret var ju också, avslutades med den här kinesiska fysikern som med världsnyheten att de världens första två genredigerade tvillingar hade fötts. Mm. Och det tycker jag är verkligen ett tydligt exempel i vad som också händer inom digitaliseringen av våra kroppar och vår biologi. Jag är jättekrispig. Mm. Ja. Jättekrisper. För CRISPR är också den här tekniken. Ja, vi har CRISPR med i vårt första samtal som vi hade för över 2 år sedan nu. Andra definitivt när vi gjorde hälsan. Bara för att göra en liten retro där. Snabb retro. AI har knappt någon signifikans mot andra koncept som inte är i mainstreamen. Som digitaliseringen av vår biologi hijackar ju evolutionen. En process som har varit igång på Tellus från 4,5 miljarder år. Så jag skulle säga att digitaliseringen av vår biologi, där AI är ett av verktygen, är en större disruptiv kraft än AI i sig. Mm. Hannes, som vi måste ha med i ett längre samtal där vi liksom går djupare, där vi inte bara brushar lite olika koncept och liksom ger varandra likes på att vi ser världen lite lika. Vi måste ha med han igen för att grunda det där. Så frågan är, kommer det här året handla lite grann om vår biologi? Ja, jag hoppas det. Etiskt hoppas jag det definitivt. Tittar man på, han ju faktiskt, även om det var ett kort rappt samtal där, lyfta fram ett antal exempel. Jag tycker han har en fingertoppskänsla då. Om man tittar man på bland annat då startup-scenen så är det ju då de här unga heta teknikbolagen som kommer nu, de återfinns ju. Det är AI och bioteknik. Mm. Och det är inte bara drivet från tech-scenen, för skulle jag säga då, om du exempelvis lyssnar på Mona Esmail Sades sommarprat, så pratar ju hon om biologi fast från ett annat håll. Ansatsen att kunna verka bättre kring läkandet, den är inte driven av samma tech perspektiv, men ansatserna är ju lika, och det är ju att vi ska få bättre villkor, bättre upplevelser att vara homo sapiens typ, eller att vara liv typ. Så det approachas från flera olika håll det här, trots att det är svåra konversationer, knepiga koncept. Jättespännande. Mm. Vi kanske har det som en liten egen highlight för i år, att försöka verkligen grunda biologifrågan med fler människor. Ja, men den verkligen har väckts, och tittar man just på det här, för jag är mitt uppe i en bok här också. Jag tycker att den jackar i bra i liksom de här tankarna som Hannes har, och det har varit sådär, what? Han är också citerad i den här Homo Deus av Yuval Noah Harari, och alltså, så han är med i den boken. Lite kul. Är det sant? Jajamän. Du ser, jag har ju då, jag fragmentläser ju Homo Deus. Ja, det är så du uttalar det. Deus. Deus. Det är latin. Ja, jag vet. Den andra boken av Harari. Ja, det är den. Så. Ja. Och det jag tycker är så liksom oerhört spännande i den, det är just det här liksom hur han då beskriver det, att läkarvetenskapen liksom nästan alltid börjar med att rädda människor som ligger under normen, och så sen så använder man samma verktyg för att överträffa normen, och så har han olika exempel på det här då. Han lyfter fram Viagra då, som man liksom hade då av, det var blodtryck först tror jag, men man använder det sen för att övervinna liksom impotens, till då att män som faktiskt har, alltså som saknar potensproblem, använder det för att överträffa normen. Och även då plastikkirurgi, som man tar upp som exempel, som man då använder för att liksom behandla ansiktsskador efter andra världskriget, används ju nu för att överträffa normen. Den här liksom utvecklingen inom biologi ser man ju, alltså utifrån vad han beskriver, och vad han, självklart kommer vi se samma utveckling. Vi kommer använda den för att överträffa
normen. Bra observation. Snabbt. Där. Det, nu råkade vi ju bara Lucky Strike beskriva precis det med Hannes perspektiv och Mona då, som, då, som approachar det här från två olika håll. Ja, men gud vad bra. Ja, men det var den. Mm. Den andra personen som är en highlight är ju Danica Kragic. Mm. En då av Sveriges främsta experter inom AI som vi träffade på Biznode Unleashed. Japp. Där vi hade då ett samtal om alltså, våra förväntningar på tekniken. Mm. Vi ville ju ta tempen på henne. Men vart ligger vi nu? Alltså, det är mycket snack här. Har vi för höga förväntningar? Kommer vi in i en AI-vinter där vi blir liksom besvikna på hela det här liksom, framtiden som AI har målat upp? Och vi hade något där. Hon beskrev ju då var liksom att vi har kommit långt kring liksom i det här AI, alltså vad gäller mobilitet, alltså en AI som kan förflytta, alltså som kan göra en till två grejer, kan förflytta sig och gripa tag i någonting, men det här allt som har att göra med interaktion med omvärlden, alltså det som har typ med våra händer att göra, är liksom svårare, för vi behöver sensorer för liksom perception, att mäta saker då, eftersom maskiner inte har känslor. Och framförallt en grej var just det här som jag tyckte var intressant. Jag gillar ju mycket av de här liksom filosofiska frågorna. Som hon sa, kan vi förlåta en robot? Och så gjorde hon en liknelse där som jag tyckte var fantastisk. Liksom för robotarna, de lär ju sig av oss precis som våra barn. Och vi förlåter ju våra barn när de gör fel. Men kan vi förlåta en robot om en robot gör fel? Och lägger hon in, ja, men, för vi betalar ju också roboten, det är, vi betalar inte våra barn, påverkar det? Här finns ju säkert sjukt massa spännande liksom, saker som kommer hända under det här året som, tänker jag. Det där kommer jag ihåg att vi liksom, vi hade ett relativt kort samtal med henne, jättepopulär liksom, det var fler som drog i henne då, men vi hade ju lite tid vid sidan av micken, då hade vi nästan mer etiska, liksom, etiska diskussioner med henne i vårt förhållningssätt då mot den. Jag skulle säga att det är en av vår tids stora frågor. Hur vi ska förhålla oss till den här formen av liv. Hur har vi förhållit oss till andra former av liv innan? Om vi tittar i västerländska samhället, hur tycker ni att fasen där man koloniserade resten av världen gick till i hur man hanterade ursprungsbefolkning? Vad har vi haft för föreställning om vår förmåga jämte resten av alla individer på Tellus? Och kan vi lära oss någonting från det nu när robotarna ska bli våra slavar i starten? Följer vi det gamla mönstret, då kommer vi ju inte förlåta en robot. Never. För att vi är bättre. Vi lever med föreställningen om att vi skulle vara bättre, att vårt liv skulle ha varit mer värt än vad deras liv är. Så har ju social hierarki fungerat för västerländska samhället åtminstone så långt, det är åtminstone min spaning. Så det var ju bara en mikrofråga där. Hur vi ska ha de här samtalen fruktsamma med bra resultat i år, det känns, jag har en sense of urgency. Det som lite grann driver oss att ha den här podden. Fan, vi vill ju ha de här samtalen, vi vill ju prata om den här skiten så att vi bygger någonting relevant nu, så att vi inte bara ramlar på in i nästa liksom crappiga paradigm för att vi kom in med fel ansatser och vi var stressade liksom så här. Så jag känner verkligen att jag vill prata om de där grejerna. Och hon, jag tyckte också då, Danica hade ju verkligen den här, tycker jag, kloka eftertänksamheten som behövs och som många pratar om och som mycket av det, liksom, dialogen eller debatten handlar om. Kanske det man också gör, liksom, gör politik av nu, att vi måste ju verkligen, ho, vad är det som händer med liksom, inte bara Facebook utan alla andra. Vi behöver vara en större liksom eftertänksamhet. På ett mer liksom personlig upplevelse ändå, en reflektion av det, så jag förstår varför Danica får så många likes från så många håll. Du är ju en väldigt varm och spännande person. Det tar man ju på 2 minuter.
Så like. Like på henne och hennes resonemang. jag sprang på något för typ precis efter det avsnittet som bläddrade i någon tidning, och då var det någon artikel, och då dök det upp någon gammal finsk-amerikansk, känner inte jag till, arkitekt där, Eliel Saarinen, finsk-amerikansk, som skrev, jag skrev ner det för att vara så jäkla bra. Det här var ju liksom länge sedan nu, långt tillbaks. Utforma alltid saker genom att överväga den i sitt nästa större sammanhang. En stol i ett rum i ett hus i en miljö i en stadsplan. Och det är väl det tycker jag var så här, tar man det i de här liksom då AI-sammanhang skulle man kunna ta, så är det ju lite spännande. Men jag är böjd att hålla med 100%. Det var den är så himla tydlig med vad man menar med att abstrahera, eller att man tittar på tangentens riktning eller sådana saker som är mycket dåligare ord att beskriva precis det där. Det är ju det, vi måste ju lösa saker, Andreas, i helheter nu. För att annars så är risken när vi har ett snävt ganska nära mål att man öppnar Pandoras box. I ansatsen att generera lite extra värde så släppte vi lös djävulen. Det är ju det som är hela poängen med den typen av övning som arkitekten pratar om här. Vad blir det av allting? Och du vet, det är inte en speciellt svåra samtal. Det är bara att göra den där grejen. Ser man, just det, det är ju skitdåligt om vi häller ut lava här. För då kommer vi ju, då kommer ju allt brinna upp. Det vart ju skitdömt, trots att jag behövde värma fötterna. Liksom, det är ju att ha etiska samtal. Eller att extrapolera sammanhanget. Eller, ja. Det är dessutom inte svåra övningar, men det är svårt i ett optimeringsparadigm. Alltså om man nu tänker sig att verksamheter försöker optimera sin produktion för att generera bättre marginaler. Med den horisonten, då passar det inte in med etiska samtal. Då får man bara poäng för mer effekt. Så det är ju en ganska viktig kulturell skillnad som måste uppstå, anser jag, i alla verksamheter, att man är mer reflektiv. Då, det är lite grann så här, det som är vår mission. Ett poängsystem för helheter och för samarbete. Ja, typ något sånt. Sista highlighten, det här är bara några av många, också verkligen gjorde intryck på mig, Siduri Polis samtal vi hade på Good Tech Conference. Hon är då socialentreprenör. Hon driver då Changers Hub, där man då liksom möjliggör för unga i ytterstadsområden att förverkliga startup-idéer. Hon sa, var framtid inte digital? Gud, den har jag tagit med mig. Gud, vad återanvänt den. En liten hemlis då, eller hemlis. Någonting som jag har testat och gjort då, som har haft mycket föreläsningsuppdrag och så här, workshop-uppdrag här på slutet av 2018. Jag har tagit med mig hennes citat. Vi har till och med lyssnat lite grann när hon pratar. Hon och några andra. Och just den där grejen, vad hon pratar om, hur stor är digitaliseringen, då pratar hon dessutom om att jag hoppas att den är stor, fast som i storhetens tecken, att vi använder den till att göra gott. Hon är så kommunikativt. hon bara förtydligar, hon menar ju då att det finns en slags missuppfattning kring nya tekniker och vem den här världen tillhör. Att man då ska vara ingenjör, men att den, precis som du är liksom spot on där, att den handlar om människan och samhället. Och hon menar ju då också att hon sa där, nya tekniker måste kopplas till demokrati och inkludering om vi vill framåt. Ja, för att vara lite spetsig där. Jag pratar i nivån paradigm. Om vi inte styr om i paradigm nu, då kommer pretty much all värdegenerering tillfalla ett fåtal individer. Och AI är den starka drivande kraften. Alla gånger jag har observerat det mönstret i historien i tidigare civilisationer, och då pratar jag förhistoria, så har det alltid genererat trasiga samhällen. Och klyftor är bara en del av det. Men det gör, om du polar all ekonomi till ett fåtal
familjer och individer, då får du en ganska suboptimerad aristokratisk modell över världen, när den snarare är nätverk som är, som ger mest hållbarhet, mest effekt, mest redundans, mest resiliens. Mm. Alltså, så det, och då pratar jag inte nödvändigtvis vänster eller höger. Det finns massor med vänster idéer som är pro-demokratisering, men det finns massor med höger idéer som också är det. Men vad som fucking inte funkar, det är att ett fåtal individer ska få hela välståndet. Mm. Det är vad AI kan göra på kort horisont om vi inte bygger upp rätt strukturer, så som Siduri håller på att jobba. Mm. Och jag delar din oro som liksom med många andra. Mm. Man skulle kunna tycka och man skulle kunna säga att liksom, nej men, har inte vi i Sverige varit liksom generellt ganska duktiga på att liksom fördela i alla fall då sen kanske liksom senare delen av liksom århundradena att dela med varandra. Mm. Men vi ser väl en förflyttning som kanske sker där den här då, tillgångar och liksom flyttar utomlands den, och flyttar liksom. Ja, den blir ju hypermode. Det är inte liksom nationen längre, utan det flyttar härifrån. Ja, så nationalstater får ju inte tillgången. Om vi tittar på industrialiseringen av Sverige, mina ord då, så är det ju fortfarande väldigt starka familjer som industrialiserade Sverige, medan politiken och demokratiseringen hängde bakom. Fine, det fanns ju fortfarande en delningsidé, en distributionsidé, trots att några familjer fick väldigt stor del av välståndet. Men nu pratar vi under 100 individer får allt. Mm. Det är ju ingen bra fördelning, Andreas. Jag håller med dig, Mats. Jag och hon, Siduri då, är ju verkligen hon är helt grym på det här. Så har du dyker hon upp i liksom, då får du chansen att lyssna på henne om du inte redan har gjort det. Do it, man. Do it. Ja, du hade en bra liksom kontra spaning tycker jag i samtalet vi hade med henne, där du pratade om eller du liksom, du förstärkte väl hennes tankar just kring det här nya då tankeparadigmet. Mm. Att alltså från då det här industrialiserade paradigmet som du pratade om till ett framtidsparadigm. Så att det här, det låter lite fluffigt och flummigt, men vad det här framtidsparadigmet skulle kunna vara för någonting av vad som liksom karaktäriserar det, det tänker jag skulle kunna vara någonting som är med oss in i år. Yes. Mm. Då har vi ju, från dina reflektioner här, så har vi ju tagit digitaliseringen av vår biologi, fortsatta samtal om den etiska aspekten av digitalisering, vill jag säga, men AI är väldigt närvarande som begrepp där. Och hur man formar de samtalen, hur de uppstår naturligt, och att det inte bara liksom intellektuellt snidiga individer som ska delta i de här. Mm. Och den tredje, det är ju att rebranda demokratiseringen och liksom att framgång kan få finnas i alla nivåer och alla skrån. Och relationen, ska jag säga, mångfald och innovation som Siduri. Den är ju så, ja. Superspännande. Jag tar ett annat litet take på det, utan att vi drar över för mycket. Av mer personlig karaktär, så vi hade ju, jag tror att vi kan ha haft runt 40 samtal under förra, inte förra säsongen men förra året, 40-50 samtal med människor. Det var spännande, mäktiga möten med många individer, både högt och lågt liksom i rang. Men du och jag hade också en resa liksom som team. Jag kommer ihåg, jag har en bild när du och jag står i Almedalen, och jag vet att vi var väldigt trötta när vi fotade. Är glada men trötta och slitna för att vi hade varit i det där. Det är någonting som jag bär med mig som en cool känsla liksom för det här äventyret som du och jag är iväg på. Mm. Har du någon sån där? Min är nog. Vet vi jag konstaterade? Mm. Att det här är avsnitt 100. Är det? Ja. Shit.
Sen betyder inte det egentligen någonting. Nej. Men vi borde ju teoretiskt börja bli bra på podd snart då. Så att, men är det någonting som jag har reflekterat över? Mm. Och även i liksom, man har ju, man pratar med kollegor, med folk i social media, så är det väl en generell, skulle jag säga, bild av att man vill lära sig nya saker, men man hinner inte med att lära sig nya saker. Och vad är det liksom, vad är det optimala formatet för att då inhämta ny kunskap? Vi har ju liksom den här podden som en format där vi, ja, men vi delar våra tankar och vi får prata, ha samtal med människor som vi tycker är spännande för att lära sig saker av dem. Så är det nog den, jag tar med mig den liksom funderingen. Vad är det optimala sättet och vad ska man göra för att liksom hinna med? För jag lägger till, jag upptäcker nya poddar hela tiden, jag lägger till dem i prenumeration, men man hinner inte lyssna igenom dem. Nej. Så då funderar jag också för oss själva, kan vi hitta sätt där vi också kan, eller format där det är alltså mindre fluff, om man ska säga det. Att det är en balans där, vad är fluff och vad är bra fluff. Den gamla, du hör att jag är på väg att hitta definitionen där. Men, nej, men att också att variera, att vara liksom också kärnfull och att hitta grejen på något sätt. Men om man säger så här, de bästa kärnfulla sakerna som vi skulle kunna göra 2019, det är i retron från ämnen som vi har vandrat i innan. För att det här långsamma tänkandet om hälsa, om pengar, om förtroende, om andra saker som jag pratar om, det är nu det börjar bli krispigt. Det är nu vi börjar kunna naila det. Vi får ner de här destillerade meningarna. Men vår process är ju att när vi gör djupa avsnitt, då blir det ju så här, det är borderline fluff. Den är svår att hålla krispig. Det är vi ju på varandra om hela tiden. Hur fan håller vi det här tajtare liksom? Men det leder fram till väldigt krispiga meningar över tid. Är du med? Jag är med. Så, och jag börjar bli fine med det. Men jag skulle däremot vilja testa och langa in, det här är 5 minuter om hälsa i framtiden. Mm. Där vi har den här krispigheten. Där vi har kunskapen. Det var tänkt länge. Liksom. Mm. Ja, men, absolut. Ja, typ något sånt. Mm. Låter jättebra. Om det är någon som lyssnar på det. Ja. Ja. Du, vi ska avrunda. Vad hoppas du på 2019? Så här, nu är det makronivån. Mm. Inte med oss själva, utan en världen. Cirklarna utanför. Jag hoppas nog på... Det har ju varit mycket, alltså, vi vet ju alla liksom, vad som har stått i liksom, rubrikerna och vad som har hänt under året kring vad som händer med liksom våra konton eller på Facebook, tänker jag då, eller phishing-attacker eller liksom, jag tänker att eller deepfakes för den delen, att liksom framtidens teknik som används till att liksom dupera och lura oss, så hoppas jag på ett mer liksom autentiskt och äkta 2019 där, alltså, det är så mycket som inte är sant, om man säger så. Alltså att det finns, jag kan inte riktigt formulera det, men en mer där vi inte blir lurade och där vi liksom inte lurar andra, utan att det finns en transparens, mer äkta. Det låter konstigt att säga, men jag tror att det är liksom, och vi alla är skyldiga till det. Jag tänker även som, tar man kommunikationsbyråer, har ju också en historia av att göra liksom PR-kupper. Alltså att Nike gör det här för att liksom, så skriver alla influencers om det här och så upp med det då och så bara haha, men vi fick ju uppmärksamhet. Alltså även sådana tror inte jag, det funkar inte längre. Så vi kräver en mer, vi läst på det här. Vi måste vara äkta, vi måste vara liksom öppna, vi kan inte lura folk om än det är för liksom roliga grejer. Det tror jag. Bra. Du då, Mats? Nej, men det, vi är inne och tar, nu har vi ju inte förberett liksom vad vi ska säga. Men om jag bara ska ta ett begrepp. Jag vill göra upp med uppmärksamhetsekonomin. Den som är den
stora bulken av ekonomin för internet och därmed digitaliseringen. Den jag vill fixa den. Det vill jag se. Jag vill se framsteg inom det. Där jag då ska säga att förtroende är en och liksom äkthetsgrejen, det är en delmängd av den ekonomin. Ja, för det är ett av incitamenten. Yep. I det här. Ja. I och med att är det uppmärksamhet som det här bygger på till syvende och sist, då gör vi ju väldigt mycket, ibland för mycket, för att liksom få den uppmärksamheten. Yep. Vilka skulle vi kunna prata med, tänker du? Det behöver inte vara liksom, du behöver inte namnge dem. Ser du några, liksom, några roller eller några... Jag vill först och främst validera att jag vill ha validering ut, att fler människor ser att det här är en av de viktigaste problemen vi kan adressera. Om vi tänker oss att vi betraktar det politiska landskapet från slutet 2018 och nu, så tycker jag inte att någon har haft någon relevant konversation om någonting på en längre horisont. Och det förstår jag, för det är en annan typ av fight, att man är mer i vardagen, fixa, bygga förtroende, in med mer poliser och grejer och liksom den där. De där poliserna, ska jag säga, de har ingen betydelse om vårt ekonomiska system inte blir sunt och hållbart. Och att vi börjar vår förflyttning ditåt. Poliserna, att vi har ett tryggt samhälle, är en delmängd i det. Men jag vill prata om den stora makro. Jag vill få till, och det vill jag inte bara att det ska vara av intellektuella ledare som pratar om det här på ett sätt som man inte förstår. Jag vill att det ska vara uppenbart på en demokratisk nivå att internets och digitaliseringens ekonomi är osund. Den ska bli sund. Vad sa du bara så jag minns nu? Göra upp med uppmärksamhetsekonomin. Ja. Okej, okay, så de som lyssnar på det här, då, nu vill vi ha tips här. Ja. Så här gör jag upp med uppmärksamhetsekonomin. Vilka ska vi prata med om det? Mm. Jag tänker också tips, alltså personliga. Vad gör jag personligen för att göra upp med den? Som jag har ju också, jag ska bara reflektera. I mitt ansvar att vara en duktig yrkesindivid till vardags, så är det ju att bygga sunda tjänster och verksamheter som är en delmängd i uppmärksamhetsekonomin. Men det, vi är tillbaka till kring designekonomi, designetik här. Om jag bygger en tjänst som är så himla attraktiv så att den lockar dig att spendera mer tid och resurser än du har behov av, då har jag inte designat det runt dig. Då har jag designat den runt mitt så kallade business value. Och jag vill få en bättre balans i det där. Så som designer eller strateg eller verksamhetsutvecklare, så har vi vår del i det. Men jag vill också ha konversationen på ett högre plan. Vad är det vi ska bygga i Europa, i världen? Om vi går åt andra hållet, om vi inte gör upp med det, då kommer det vara så att vi får ökad polarisering, att vi får så kallad tribalism, hållet att grupperingar blir, det blir längre och längre broar mellan varandra, eller det blir inga broar, det blir öar. Och om vi tänker oss i rymdskeppstanken här, att vi är på samma klot och samma rymdskepp, då är det inget välkoordinerat team som kör rymdskeppet jorden, om vi inte har konversationerna igång. Är du med? Ja, men jag är helt med. Ja, så. Det blir ett spännande år då framöver, tänker jag, åren här med liksom hur vi ska, med smältande liksom, tänker norr om oss här, nya liksom territorier som öppnar upp sig. Hur ska vi liksom, tänker jag så här, länder som, det är en verklig race här i, hur ska man liksom funka bredvid varann i det nya sammanhanget som vi kommer, när man då ska ta del av alla nya, eller nya, alla naturresurser som vi har när isen smälter. Jag ska bara också säga så här, det kan ju låta som lite, för att göra en positiv twist på det. Alla hjältefilmer bygger på någon form av obalans i början, där man gör upp med den. Vi sitter på första parkett för historia. Vi ingår i historien. Det är en skitspännande tid, men det krävs mod, nyfikenhet, vilja att göra bra saker etc. För att bygga det här vi ska bygga imorgon. Och en del av det då skulle vara framgång att göra upp med den här ekonomin. Och det ska vi göra i säsong 5. Ingen press, men... men... Och säsong 6 är någonting helt annat. Ja, precis. Ja, men kul. Men då rundar vi av. För dig som lyssnar, jättekul. Och vi vill ha
interaktion. Mm. Det låter som att vi bara säger här. Inte den typen av interaktion om att man liksom går in och ger oss betyg på. Vi vill ha interaktion. Samtal. Samtal. Hur gör du upp med uppmärksamhet i ekonomin? Mm. Tips om bra liksom, personer som kan det vi kan ha intressanta samtal om det här. Mm. Helt enkelt. Vilka ska vi bjuda in till våra event som vi ska delta i sannolikt här i vår? Även då ska jag säga, om vi har event där det är gäster som är liksom spikade, yep, så har vi faktiskt nu en historisk förmåga av att hacka de här lite grann, mm, och att skicka in wildcards, mm, som faktiskt kan lite så här katalyserande effekt ibland, mm, perspektiv, yep, som, mm, saknas. Mm. Så vi ska också vara liksom tidiga och dela de tidigare, ska jag säga, och dela när vi vet vilka vi kommer att välja ut och prata med. Ja, och, så, ja, och vilka event vi ska på. Ja, men precis, mm, och förslag på det som, mm, kan berika dem. Så hittas på riktigt, fortsätt interagera. Tror ni att det är någon som kan må bra av att prenumerera av oss av någon anledning, så tackar vi för det också, om du uppmärksammar dem på det. Ja, det är trots allt uppmärksamhetsekonomin. Ja, vi delar problemet, Andreas. Ja, fan, satan. Ja. Och så Sverige också. Bra start. Hörrni, ungdomar, vi kör på det, va? Hej då. Hej.